du ska inte vara så näbbig mot din stora syster. Jag är inte näbbig, jag frågar bara. När män inte får som de vill ha, jaha, då ska de hämnas och så sätter de upp en pressändning utanför min salong. Passivt aggressiv heter det, det är termen. Alltså det här borde ju du känna till. Snacka med gubbarna, de ska bara painta färdigt sen så... Alltså de kan prata de där tomtarna. Ja? Jaha, nej men vad roligt. Ja, men vad fan, Mona, gud, förstår du att du har ett intellektuellt utbyte? Två månader. Tiden går så fort när man har roligt. Hipp hurra. Tror du att jag har kunder här? Vad sa du? Ja, du kommer ha någon preliminär skylt. Preliminär skylt? Ja. Vilken bra idé! Ja, hipp hurra! Nej men hallå, jag måste skynda mig in i hålet. Det är två månader som det handlar om. Två månader. Jag tror att det är fullt redan. Jag ska ordna ett kölappssystem. Hallå! Oj, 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 ställ er på turordning. Det får ju för fan vara lite give and take här för helvete. Ja, men det gick väl inte så bra innan pressändningen heller. Och vad har det med saken att göra helt plötsligt? Nu är presenningen där. Han har satt upp den för att hämnas. Don't go to bed with no price on your head. No. Ser jag ut som en hora? Nej. Det var väl ett jävligt svävande svar. Nej. Okej, jag ställer om frågan. Ser jag ut som en hora? Nej, du ser inte ut som en hora. Nej, tack så mycket. Hej! Tjena, vad tar du? Jag är rätt billig nu för tiden faktiskt. Så, 300 för damer, 200 för herrar och 150 för barn och pensionärer om det är dagtid. Ja, när är du barn? Ja, nej, men alltså, du vet, man får vara schysst. De är ofta lite dåligt med pengar så här och så... Du, gör det franskt. Vad är det? Kör lite på toppen så här, va? Toppa? Vill du bara toppa? Nej, men alltså börja på toppen och sen så fortsätter du lite djupare ner. Alltså du får ju bestämma det. Vill du liksom att jag ska toppa eller vill du ha det rejält? Okej, vill du ha det kort? Ja, jag har bara 10 minuter på mig så att... Ja, men alltså 10 minuter? Du hinner ju inte tvätta dig, begriper du väl? Hur länge brukar du hålla på då? Vill du att jag ska jobba skitmycket där bak? Ja, men då tar du 20 minuter, en halvtimme. Ja, jag är ganska straight alltså. Ja, men det är ju kul för frugan om du kommer hem och förändrat det lite grann, va? En ny gubbe liksom. En ny gubbe, det är väl alltid kul? Eller? Du är ju helt sjuk. Men liksom pressning, det är väl en sak med att försätta någon i konkurs. Det stöttar emot! Bara för att man inte får ligga med någon. Ja, men varför tror du att han vill ligga med dig? Varför tror du att han vill ligga med dig? Nej, men tror du att han har satt upp en pressändning för att han vill renovera? Det är ju fan världen... Ja, det är ju världens äldsta knep. Så gammal skulle jag. Nej, men då vill jag bara tacka för den här tiden då. Sådär, jag har tagit runt här. Det var bara nycklarna kvar. Varsågod. Oj, ursäkta mig. Men oj, jag har lite tics. Oj, en gammal... Nej, skada! Då går jag ut och förverkligar mig själv då. Okej, hotar han mig, då hotar jag honom. Ska han hämnas på mig, då ska jag hämnas på honom. Han kan akta sig. Mona har alltid i världen, det kan jag bara tala om för honom. Alltså, han behöver fan med någon som flåsar honom i nacken. Alex! Fasen, det var inte igår. Eller ja, det var ju typ igår, eller hur? Vad menar du? Hur mår du idag? Ajajaj, tur att det finns taxi i Stockholm, brukar man ju säga. Vad menar du? Nej, men har du inte berättat för din lilla sladdsyra att du hälsar på gamla tanten ibland, eller? Jag vet inte fan vad du håller på med. Nej, du får inte komma hem och leka hos mig ikväll. Jo, vi har precis träffat. Ja, men du får väl fråga henne om det svider när hon kissar. Eller hur? Men lägg av, Mona. Det är enda sättet att få reda på det. Åsa! Vad fan det är... Han är skyldig att anmäla. Det är smittskyddslagen som gäller. Även Åsa, för dig. Det är en frisörska som... Eller jag menar en granne. Körsbär, alltså det är så jävla snyggt. Jag ger ni mig det här kontot. Då kommer ni få leverans. Delivery. Direkt, alltså på alla plan. Det är helt säkert. Så att... sen har jag bilderna upplagda på en... Hej. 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 Hej! Hallå. Hallå!
Hej, Alex kompis. Jag vet inte vem det är. Ursäkta, var var vi? Du ligger på glasögonen. Ett litet möte här. Förlåt. Och jag ska vara med och sitta i Alex knä. Du vill ha gärna också. Hej! Har du varit i Alex ateljé? Dansa nakna brukar Alex och jag göra! Gå med dig! Vad fan är det frågan? Polisen var allvarligt och jag fick aldrig... Jävel, vad fan är det med dig? Och han kan dansa så och så. Och det kan jag inte! Alltså jag har ingen aning. Nej, Alex, det får vara det. Kom på mig på dansen. Alex, du går inte. Men... Alex, du går inte. Snälla, fan, alkoholfritt. Varför slutar du i affären då? Varför slutar du i affären då? Hörru, du ska inte vara så näbbig mot din stora syster. Jag är inte näbbig, jag frågar bara. Dessutom är du bara 2 minuter äldre. Ja, du, 2 minuter, det kan kännas som en evighet. Tänk när du spelar blockflöjt på julafton. Bara... Ja, tiden stod ju still, för fan. Sköt ditt eget liv, var inte på att tjata om mina jobb. Okej, okej. Nej, men okej. Sitta i kassan, var stilla, stående, det var monotont, det var tråkigt, det var liksom lite som ditt jobb, fattar du? Det är inte min grej. Tjena, hej. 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 Så du fick jobb i alla fall. Jag menar, det är inte så lätt annars i din ålder. Jag menar, du är så... 350. 7983. 26980. 438. Oj, den här var lite dyrare. 4983. Va? 790. 5680, 4900, så 26 000. Jobbar du här eller? Ja, det är klart jag jobbar här. Nej men oj, titta en ost, 15 000, så 39 000 euro. Va? Inte de koögonen. Säg vad det kostar nu. Pengar, pengar, pengar. Men det har väl du ingen aning om. Du har väl aldrig varit i en budgetbutik förut. Du har väl en slav från Ukraina som går och handlar åt dig. Hallå, hallå personalen. Vi har ett litet meddelande från kassan. Överklassen har kommit på besök här till arbetarklassen. Det är en senior brat som har asat sig hit för att titta på aporna på Skansen. Oj då, grattis Vivo. Hur har du? Kostar nu, annars skiter jag i betala. Han vill inte betala. Är larmet går, Harrisburg! Larmet går, vi har tjuv i butiken, det är tjuvare rånare här! Signalement, ful, långsnål, taskiga glasögon och dålig syn. Inget hår på huvudet, skallig, impotent, gammal apa. Vi har tjuvare, vi har tjuvare! Men vadå, det går inte, Johan! Jag har tjuvare, jag har tjuvare! Där gick han för långt. Ringa polisen, fy fan vad lågt! Men du... Inte lika lågt som Glåkal, Nett. Jo, jag vet att du skulle säga det. Jag kan din humor. Tack så mycket. Det var inte roligt, Netta. Besöksförbud. 50